Ja. Jättekissnödig. Kissnödig? Ja, det är kissnödig. Ja. Är det kissnödig? Är det kissnödig som var? Tänkte va? Tänkte nej, du har ju bara droppen så här. Är det kissnödig? Är det kissnödig? Om det är kissnödig, hon klonkar den där som har. Är det kissnödig? Nej, men jag är punkar. Hej, kissnödig. Hej. Sten, säg hej. Jag vet säg hej. Ja, på mig. Det är YouTube. Ja, bilder på mig. Henka som måste på dig. Säg hej till Sverige. Henka. Vem är det? Det är också. Det är ju... Säg hej till YouTube. Det är YouTube nu. Det är lätt. Nej, man är odlad. Jag filmar. Åh, jag ger det knallig. Akta min orko där. Vad är det där? Det funkar inte. Jag ger mig jag är bäst att skjuta här. Hon får att du inte ens spel. Kolla! Kolla! Blöder! Headshot! Du kan inte säga något, jävla idiot. Okej, säg du då. Han är död. Headshot! Du får klippa sen. Nu är det vi klippa i telefon, bara. Han gick före mig! Säg hej till YouTube. Hej till YouTube. Nej, men du ska säga hej. Hej. Du ska skjuta mig i huvudet. Han ska skjuta mig i huvudet. Hej, säg hej till YouTube. Skjut mig i huvudet. Aj! Hjälper till. Sten, Dodo. Double tap. Sten, Dodo. Ja, har du vildes? Dodo, Sten. Jag är jättedöd. Jag är jättedöd. Det här blir Blueprints. Blueprints. Blueprints, vad fan heter det? Screen. Aj, min mage. Hjälp nu. Jag tar honom. Kom. Vad är det för rädd? Det är bara YouTube som kan kolla. Det är ingen fara, lovar. Filmar du? Ja, nej. Hallå, alla kommer inte till restaurangen. Får du filma mig när jag kommer på toaletten? Ja, det tog 2 minuter och 55 sekunder. Jag har sagt... Jag har dött 2 gånger. Jag har sagt här i Sverige, alla kommer till restaurangen. Jag är inte rasist. Du sa hej Sverige. Hej. Hej. Har du druckit någonting? Nej, du vet. Vi körde kortspel, hon fick inte. Men jag kommer på snart. Vet du hur mycket hon drack? Så här mycket. Nej, hon dricker. Nu må vi kan byta till. Nej, jag dricker inte. Det är min dag. Jo. Nej, du har inte. Ja, visst. Nej, kolla här. Det finns inga kvar. Sten, det är inte samma färg. Det finns inga kvar. Ja, men det är inte samma färg. Nej, kolla. Här är min påse. Där är hennes. Kolla, oj, samtal. Nej, du har gamla märken här på. Vad gamla märken? Tyskland. Nej, grå. Ja, men... De är grå. Nu börjar det lossna. Här. Det går att ta bort. Vänta, stopp. Kolla. Under tiden. Vi torkar blod här. Och vi blöder allihopa här. Vänta, för slut. Eller då? Är mitt bra? Det har det från öl. Det var... Hämta en ölburk. Det är exakt med. Hämta en ölburk där inne. Nej, det är En här är Här är det. Jaha, vänta. Ja, det är inget bra utan eller lite vad fan? Jävlar. Har du inte plan? Ja, fan. Säg hej till YouTube och så. Norge och Danmark. Hej YouTube! Sug på! Kolla, jag fick många minuter.
5 minuter. 5 minuter. Och jag filmar 5 minuter. Ja, bra. Jag kan filma mer, jag lovar. Ingen fyller Ja, fram med Emily. Ja, för jag vill inte att någon ska lägga sig upp på mig. Nej, vi lägger inte ut någonting. Vi är inte så elaka. Jag ska lägga ut det. Jo, så. Du kommer glömt in när du vaknar. Ja, det gör jag säkert. Men jag kommer ju filmen någon gång. Men säger inte jag någonting så kommer inte du vad fan det kommer ifrån. Säg inte det, Nemo! Jo, det är inte jag! Nej, det är små skivor. Det är inte... Vad är jag på den här nu? Små skivor där med. Men vad fan håller inte? Håller sten? iPhone 20, iPhone 20. Det är Samsung skit i alla fall. Gör du? Gör du? Har du lampa på ditt? Nej, men då har jag. Kikar jag på ett par. Man så vet som jag. Jag vill säga jävla.